Bürgermeister. Sista nu då.
Inn i sidan, håll du av nästa gång. Kommer du in i skottet så tar du den. Vi kommer, kör på Jakob eller Filip, kör på bara. Nej ja! Aggressivt ner i isen så kommer du på stoppet där också. Nu har du rätt till. Det kan man nytta av så vi prövar på fritt kommer vi igen till stoppet. Fortsatt upp utåt. Bra! Har vi skada? Det är solklara returer, glömde jag säga, så går du bara att dunka in den. Ja. Jakob, ligg inte på isen så, då blir du kall. Kör inte för långa intervaller, grabbar!